Hejsan, jag heter Yngve Valenius och jag ska prata lite om socialpsykologer och det socialpsykologiska perspektivet. Socialpsykologin den bygger då på att vi är mänskliga varelser och vi behöver ha kontakt och vi behöver kunna existera tillsammans med andra. Kronlund skriver bland annat det här i sin bok Lev i tiden. Socialpsykologin, den andra orden, försöker då förklara på hur vi agerar, interagerar tillsammans med andra människor och varför vi gör det, vad vi har. Inom socialpsykologin så har vi då en hel del olika typer av begrepp som man kan ha. Och tittar vi på då de begreppen som det är, grupper, roll och rollförväntningar man kan ha på olika individer. Status, med andra ord, vilken status man som individ kan ha i olika sammanhang. Normer som då existerar inom olika grupper. Olika grupper har ju olika normer och därmed kan man, beroende på hur man följer dem, så kan man då få olika statusar. Tillsammans med normer så är också begreppet värderingar. Vilka värderingar har man? Vilka värderingar omfattar den här gruppen? Och därmed omsluts det också vilka normer som man följer. Fördomar. Jag tror inte att det finns inte någon människa som inte har fördomar. Vi har det mot i princip det vi inte känner till, det vi tror oss kunna veta någonting om, så skapar vi olika fördomar. Utifrån fördomar och normer och värderingar så får vi olika attityder, med andra ord, som ligger då till grund för våra sedermera handlingar. Allt det här det lär vi oss genom då socialisationsprocessen som vi omfattas av ända sedan vi föds och egentligen i princip tills vi dör. Och därmed får vi då också olika sociala karaktärer som då beror på vilken roll, vilken grupp vi är inuti. Påverkan och lydnad. På vilket sätt blir vi påverkade av olika saker? På vilket sätt känner vi oss benägna att lyda? Vilka lyder vi? Vilka påverkas vi av? Och givetvis ledarskap. Bara ledarskaps- och grupppsykologin finns ju då som en egen begrepp. Det här är de begreppen som man ska kunna hantera när man jobbar med socialpsykologi och det socialpsykologiska perspektivet. Men vad är då en grupp? Ja, det vet vi om att en grupp är åtminstone mer än en individ. Sen finns det lite olika diskussioner om en grupp är två personer eller om en grupp är mer. Jag brukar tänka att oftast det man har, är man två då brukar det snarare vara ett par. En grupp tycker jag är åtminstone tre personer. Och då ser man att gruppen det är också så att säga en brygga mellan det vi pratar om att vara individ och samhälle. Mellan det står det här gruppen och gruppperspektivet. Ofta inom vården måste vi då tänka på att vi ska kunna hålla på och ta hänsyn till problem på individnivå, på gruppnivå och på samhällsnivå. Och därför är det bra att veta det här med grupp och vad det är. Och en grupp det är då en sammanslutning människor som umgås. De bildar gemensamma sociala relationer och de ska vara medvetna om varandra. Personer som då står och tittar på någonting random kan knappast betraktas som en grupp. Däremot djurgårdarna på ståläktaren, vad nu den heter där, när de går och tittar på djurgården, de är en grupp. Jag är inte djurgårdare, jag tänkte väl säga. Och då finns det olika typer av grupper. Vi har primärgruppen. Primärgruppen det är den som oftast vi har då närmast oss. Det är familjemedlemmar. Lite grann beroende på vad vi betraktar som familjemedlemmar. Gammal svensk mamma, pappa, barn, kärnfamiljen. I dagens läge har vi kanske mamma, pappa, barn plus extra det. Men primärgruppen är de som står oss närmast. En sekundärgrupp. Det är de som står utanför oss. Det kan ju då vara kamratskap, det kan vara det idrottssällskapet jag är med i. Vi har informella och formella grupper. En informell grupp, det är sådana som träffas då och då utan direkt större sammanhang. After work-gänget som träffas varje fredag på en restaurang för att vara där. Och några kommer och några kommer inte. Däremot är samma grupp en formell grupp när de träffas klockan 8 på arbetet och ska genomföra arbete och ha lunch klockan 12, återgå till arbete klockan 13, sluta klockan 17. De är omfattade av regler och normer när man ska göra.
och man vet exakt vilka det är som kommer. En skolklass är också en formell grupp. En medlemsgrupp är någonting man söker medlemskap i. Till exempel då en idrottsförening. Det skulle också kunna vara en motorcykelklubb eller någonting annat. Medan en marginalgrupp, det är en grupp som då finns i min utkant. Jag är påverkad av den. Jag har kanske varit med i den. Men den är inte min huvudsakliga grupp, men den har ändå viss betydelse. Referensgrupp, det är någonting som jag kan eftersträva. Jämfört med någon till exempel wannabe. Jag har mina ideal därifrån, och på det sättet kan vi många gånger säga att grupptankar kan sprida sig från en grupp till en annan grupp till en annan grupp, från land till land, beroende på att man har haft en referensgrupp som man har tagit hänsyn till, vilka normer, vilka regler de har. Men varför finns det då grupper? En grupp bildas ju på något sätt för att man känner att det finns behov av den. Och man skulle kunna säga att det finns tre anledningar. Det kanske finns fler. Den första man kan tänka sig, det är att för att bilda en grupp så har man då positiva inre egenskaper mellan gruppmedlemmarna. Man håller ihop för att man tycker att detta är bra. En brukshundsklubb. Alla går dit, ska hålla på och gå med sina hundar. Men det finns ju andra anledningar till att man bildar en grupp också. Det kan finnas ett yttre tryck, man har ett tryck utifrån samhället på en viss grupp. Man kan till exempel tänka på apartheidpolitik i Sydafrika, där de svarta inte längre fick inte samma mänskliga egenskaper som de vita har. Med andra ord fick man bilda egna grupper. Man var utstängd från samhället, med andra ord. Samhället i övrigt stängde ute de här grupperna. Vi kan se det i dagens läge också när vi marginaliserar vissa befolkningsgrupper. Men det finns ytterligare en del. Det är till exempel om individet känner då att man tar avstånd från mot omvärlden. Sektbildningar har ju varit väldigt mycket vanligt, att man då helt enkelt man sluter sig samman i en sekt, man stänger ut omvärlden och där inne lever man och tar. Det går då om en sekt i Sydamerika, var vi där förslutade med att alla människor tog livet av sig i ett kollektivt självmord. Så att varför vi bildar grupper, är det beroende på att vi känner att vi har en positiv sammanhållning, vi som vi? Eller är det så att vi har bildat gruppen beroende på att vi har mer eller mindre blivit tvingade till den, blivit hoptryckt? Eller är det som så att vi tar avstånd från omvärlden och bildar någon typ av andra med andra regler, med andra sekter? Det som är viktigt också att tänka på inom psykologin här, att vi har våra olika roller. En roll, det är någon förväntan som både jag lägger på mig, men också som min omgivning lägger på mig. Och mina roller, de är ju olika i olika sammanhang. De kan vara privata eller de kan vara yrkesanknutna. Helt enkelt vad det är. Och att veta vilken roll en person har, det brukar ofta underlätta samspelet. Tänk efter om man då kommer in på en arbetsplats och sen ska man prata med en viss person. Men man kan inte urskilja vem som är chef, vem det som sitter i receptionen, vem det är som är bara där och besöker. Det här kan vara bra. På den skolan där som jag har uppe i Södertälje så kommer det 2-3 gånger in personer som ska in till tandläkarmottagningen. Och de har väldigt svårt att veta vilken som är, vad de är och vilken roll som man har.
Rollen gör med andra ord oss något förutsägbara, vad man kan förväntas av mig i mina situationer. Och det gör ju någonstans att när man tittar på roller, om jag nu är förväntans bit, att jag ska kunna förvänta mig då någonting i ett sammanhang, men i ett annat sammanhang har jag en annan roll. Kan jag råka ut för olika rollkonflikter? Kan jag med andra ord till exempel vara chef i en position men ganska underställd i någonting annat? Vilka är mina formella roller och vilka är mina informella roller? Är jag en informell ledare? Är jag en formell ledare? Och vad gör jag om jag råkar ut för en rollförlust? Man kan ju tänka sig till exempel då personer som kommer från ett annat land där man har kanske ett mer patriarkalt tänkande, med andra ord, där mannen är mer styrande. Sen kommer man då till exempelvis Sverige men har svårt att lära sig svenskan, medan däremot flickan, barnet, sonen lär sig svenska fort och blir med andra ord den som har kontakt med myndigheten, den rollen som normalt sett fadern i familjen ska ha i hemlandet. Då har man råkat ut för en rollförlust. Vi har könsroller. Vilka olika könsroller har vi? Vi lever trots allt nu i Sverige där vi har ett ganska utjämnt system. Men jag lyssnade på ett tv-program och utifrån, vad heter det? Allt för Sverige som gick nu en sommar. Där de amerikanska besökarna här tyckte att det var väldigt konstigt att se så många män gå med barnvagnar. Uppenbarligen var det ingen könsroll som en man i USA skulle ha just då. Som jag tolkade det. Med andra ord, roller fyller vi då en funktion för att kunna tala om vem jag är, vad jag ska göra. Det ger mig en stadga på hur jag ska bete mig och vad som förväntas av mig. Roller kan vara positiva, roller kan vara negativa. Tittar vi i skolan idag så har väldigt många pojkar en rollförväntan på sig att inte prestera bra, att vara något busigare, medan flickor har rollförväntan på sig att prestera, att vara duktiga. Och det gör ju då också att den rollförväntan lever man ju upp till. Våra roller har väldigt mycket med att göra att vi går in i en grupp. Och då kan man alltid fundera på, vad är det som gör att vi attraheras och att vi söker oss till en grupp? En Tove Almqvist har gjort en liten kurva om den här saken. Och då kan man tänka sig att den här, att komma in i en grupp, det är ingenting som vi bara gör på en och samma gång, utan vi tittar oss någonstans för. Vi tar och undersöker så att säga om den här gruppen är intressant. Vi kanske söker på olika sociala medier, vi hör vad det kan vara. Och när vi någonstans då tycker att det här börjar bli bättre, så mitt engagemang som man har här stiger. Och då kanske jag går in i den här gruppen. Jag gör någon typ av entré. Jag blir medlem av gruppen. Och som medlem så är jag då nybörjare i den. Jag vet inte riktigt allting, vad gruppen står för, vad de gör och så vidare. Men trots allt, jag är newborn i den. Men ju allt mer och mer jag är i gruppen, så till slut kommer jag upp till ett tillstånd då, där jag då har uppnått det man skulle kunna kalla acceptans. Med andra ord, jag omfattar nu utav gruppens alla regler. Jag är då en fullvärdig medlem. Vi kan ha i alla grupper, man kan tänka sig till exempel då en politisk grupp, man kan tänka sig en motorcykelklubb, man kan tänka sig någonting annat. Här har jag omfattats upp utav gruppens alla regler, normer och så vidare. Jag har med andra ord uppnått ett medlemsstadie då. Men så det är som så att kanske efter en tid så börjar man då fundera på olika saker. Mitt engagemang i den här gruppen börjar minska. Och utan någon gång till slut så börjar man
Man börjar divergera, man börjar få andra åsikter. Man tänker inte likadant som gruppen längre. Det här kanske inte var riktigt att göra så här, utan det kanske skulle vara någonting så. Och det gör ju då att under den här tiden så börjar man bli då... marginalmedlem. Jag är fortfarande med. Jag har kontakt med gruppen, jag omfattar de flesta delarna av vad man tycker och tänker. Men det börjar skilja sig så pass mycket att man inte längre vill vara med. Och till slut så gör man då exit. Alltså man lämnar gruppen. Det här är någonting bra att tänka på från socialpsykologi. Vi har mycket problem med gängrelaterat våld. Vi har grupper både på höger, politisk, vänsterkant. Vi har olika typer av nazistiska grupper. Hur ska man då få tillbaka ungdomar och personer som omfattas av det här? Och då är det bra att känna till den här kurvan. Och det är väl inte heller inte förintat den organisationen som jobbar just mot det här heter just Exit. Och när man har kommit hit, då är man då så att säga i ett före detta tillstånd gentemot gruppen. Tittar man bara på just det här stadiet där man pratar om att man börjar divergera, då har man ju också ett annat begrepp för den här saken som kallas kognitiv dissonans. Med andra ord, när mina tankar och handlingar inte riktigt överstämmer längre med varandra. Men då jag gör handlingar, men mina tankar kanske inte riktigt är med på det här. Och det är en herre som heter Leo Festinger som har beskrivit här. Det här finns alldeles utmärkt beskrivet i en film som heter American History X. Hur en person som då har kommit utifrån den yttersta högern hamnar i fängelse, och i fängelseperioden kommer han i kontakt med en afroamerikan och plötsligt upptäcker att hans handling och hans tankar inte längre stämmer överens. Han har då kognitiv dissonans, och för att då kunna komma in i rätt bana så måste han göra om hela sin tankebana. Och det handlar ju då om att man har någon typ av attityd. Och den upplever man då kanske till slut att den inte riktigt stämmer överens med ens mentala tankar. Vilket leder till en förändring och en ny attityd. Och förhoppningsvis ska man kanske kunna vara kvar här då. Och det gör ju också ibland att attityder anpassar sig till olika situationer. I en situation så kanske jag då kan bete mig på ett sätt. I skolan så kan man till exempel se elever som sitter med fötterna uppe i kafeterian med skorna på bordet, vilket man kanske inte skulle göra hemma på vardagsrummet. Med andra ord, man har olika attityder i olika sammanhang. Om jag nu är här i en grupp och jag har någonstans kommer in en grupp. Man kan beskriva den här kurvan som var beskrivet på ett sätt. Man kan ju också beskriva den som någon typ av cirkelprocess. Och det man kallar med gruppprocessen. Och det här är någonting som vi nästan alltid råkar ut för när vi kommer in i en ny arbetsgrupp eller i ett nytt sammanhang. Att i början så har vi då vi har en initialfas där vi börjar undersöka varandra. Vi tittar efter hur vi fungerar med varandra. Vi letar lite försiktigt efter våra roller, vad vi gör. Vi håller tillbaks ganska mycket. Vi visar inte hela vårt jag. Det brukar då också resultera i att det blir en smekmånadsperiod. Alla är överlyckliga. Lyssnar man på en arbetsgrupp, då säger man så här: vår arbetsgrupp, det är den bästa i hela världen. Vi tycker om varandra, vi är så lika, vi delar på allting och det går jättebra. Det fungerar alldeles utmärkt. Vilket då leder till nästa fas som är en integrationsfas. Under integrationsfasen så börjar roller befästa sig lite mer av vad man gör.
I och med att de befästar sig så börjar det också bli att folk kanske börjar fundera på om det är vilka roller de har. Nu börjar man våga spela ut hela sin personlighet på ett helt annat sätt. Man börjar kanske ifrågasätta hur den här gruppen har jobbat här tidigare, vilket då leder till att man kommer in i... ett konfliktstadie där man då frågasätter. Det blir oftast gruppbildningar. Det finns alltid risk att en arbetsgrupp splittras i det här läget. Arbetet som man har här blir i allmänhet lidande, för man kommer inte så långt vidare. Vilket gör att man hamnar då i någon typ av platåfas. När man har jobbat sig igenom det här på ett bra sätt, då har gruppen fått någon typ av mognad. Det här uppe den perfekta arbetsgruppen finns. Det här man jobbar med. Var och en människa har hittat sina roller. Man är inte konfliktbenägen. Man har kommit över platåbiten. Man har inga ljusa förhoppningar att vi är världens bästa grupp. Utan man kanske till och med är världens bästa grupp. När en arbetsgrupp då har mognat och fått jobba ut, så återstår det nästa som i och för sig bara det är ganska många faser. Och det är ju då... separationen. Ingen arbetsgrupp är evig, utan då blir det en separation. Det är så här också att så fort en arbetsgrupp byter medlemmar så börjar man någonstans om i den här biten. Givetvis inte helt, men en arbetsgrupp med 5 eller 6 personer på, där någon går ur och det kommer en ny, då blir det en ny arbetsgrupp. Och det är viktigt att tänka på. Det är inte samma grupp som det var tidigare, för det är andra roller, det är andra förväntningar. Och man ska också tänka på att, att separationen måste man också bearbeta. Alltså det är någonting som ska förberedas. Man slutar inte bara säga då, för då kan man råka ut för det här, separationsångest och sådana saker, vilket är ganska lidande för grupparbete. Det finns ett begrepp som inom socialpsykologin som heter socialisation, och det är hur vi tillägnar oss olika saker. Socialisationen, den har till syfte att lära oss olika typer av värden som vi behöver ha för att veta någonting. Vi ska lära oss olika typer av normer, regler som vi måste omfattas av. Socialisationen, den ger oss status, beroende på var vi är. Olika status, olika grupper. Och socialisationen ger mig roller. Och hur får jag då det här? Och det kan man ju alltid tänka sig då att det här måste på något sätt påverkas utav. Och då pratar man då om primär och sekundär socialisation. Den primära socialisationen, den får man då utav familjen. Och den är som mest påträngande. Det är en grundläggande biten. Den påverkar oss från 0 år, mycket fram till 3, 4, 5 och sen egentligen för kanske fram till tonårs vuxenåldern. Och den sekundära, den får vi då i vuxen ungdomsåren. Och då kan man ju också förstå att det är olika individer som påverkar oss här. Det är ju i den primära är det familjemedlemmar, i den sekundära är det andra då. Och de här som påverkar oss, de brukar vi prata om att de är agenter, socialisationsagenter, man då de som lär oss. Och här har vi då en hel rad bitar. Vi har skola, vi har föreningar, vi har idoler, vi har TV-program, etc., etc., kamrater. Alla de som på något sätt försöker få oss att ha olika saker, för att försöka få oss att
göra någonting. Media till exempel, sociala medier är en enorm nu socialisationsagent. Och då kan man ju fundera på de här värdena, normerna och status och rollerna. Vad är det egentligen det ska leda till? För det måste ju leda till någonting. Och då är det som så att det jag behöver ha det här för, det är för att kunna uppnå någon typ av social förändring. Med andra ord, jag ska kunna förflytta min sociala position på ett eller annat sätt. Men det handlar ju också om en det handlar också om en reproduktion utav tidigare kunskaper. Exempelvis hur man firar jul, hur man genomför Ramadan, hur man har olika saker, hur man hälsar. Att det här är då det man skulle kunna kalla socialisationsprocessen. Enkelt på ett bräde. Och socialisationen och vilka värden vi har och vad vi påverkas av, det är väldigt olika. Och man har gjort ganska många psykologiska experiment där man just tittar på påverkan, vad det kan vara. Ett av de mer kända, det gjordes av en lärare i USA som heter Jane Elliott. Hon skulle fundera på vad det var som ledde fram till mobbing, rasism och sådana här saker. Och sen då var i USA så hade hon ju då en elever som både då var så att säga, kaukasier och de var afroamerikaner. Det vill säga de var både brunögda och blåögda. Och då delade hon in klassen i brown-eyed people and blue-eyed people. Och utifrån då så var det som så att under 2 dagar Så fick de här blåögda barnen, de fick förmåner, de fick gå först i matsalen, de fick mer mat, de fick alltid positiv uppmärksamhet. Och hela tiden sa läraren då, alltså Elliot till dem, liksom att ja, ni som är blåögda, ni förstår det här. Men för er brunögda barn så ska vi ta det här en gång till, för ni förstår inte lika väl. Det visas också att på rasterna så började bara de blåögda barnen leka med blåögda barn och de brunögda barnen fick inte vara med. De brunögda barnen kände sig klart mobbade, de presterade inte lika mycket. Det låter ganska grymt det här. Efter 2 dagar så bytte hon. Då fick de brunögda barnen flytta längst fram och de blåögda barnen fick hamna längre. De fick sämre mat, de fick inte vara ute lika mycket, de fick inte samma uppmuntran. Och det visade sig att det skedde exakt samma sak. Att då var de brunögda barnen som plötsligt då presterade bättre. Och det handlade med andra ord till slut att man kunde se. Om man bara talade om att vissa personer var bättre. Och det här, anledningen det här med att hon tittar på ögonfärg, det finns inte en enda kognitiv, intellektuell markering som kopplar ihop hur klok, hur duktig man är beroende på ögonfärg. Och därför var det ganska bra val. Men eleverna, barnen, de trodde att de var mycket bättre bara för att någon sa att de var det. Det var inte färgen som var det viktiga, utan det var hennes uppmuntran. Det finns väldigt bra filmer om det här på internet. Och det handlar med andra ord om våra attityder. Vilka attityder har vi? Och attityder, det är en kombination av vår kunskap om någonting och vår tanke. Det handlar om vår känsla, vad vi kan vi anse om det. Och det handlar om hur vi då handlar i den situationen. Med andra ord, vad tänker jag om en sak? Och vilken känsla får jag det? Och hur utmynnar det i handling? Det kan man ju se på olika sätt och vis. Det räcker att läsa tidningarna så händer hela tiden saker och ting runt om i världen där man kan se att attityden till någonting är väldigt viktig. Det visar vår inställning till omvärlden och omvärldens problem. Inom socialpsykologin så måste man också fundera på vad är det som kanske grundlägger den här känslan? Vad är det som grundlägger den här attityden? Och då finns det då 2 stycken effekter man brukar prata om där. Och det ena det är då Rosenthal-effekten. Och den går utifrån Rosenthal som var en psykolog som tittade. Och
Det handlar ungefär som jag sa med brown-eyed people och blurred people. Om en lärare exempelvis förväntar sig utav elever att de ska prestera bra och uttrycker det, så kommer eleverna i högre grad att göra det. Med andra ord, ger lärarens attityd genom till exempel då att nicka, le, uppmuntra, använda positiva förstärkningsmekanismer, så kommer eleverna uppfatta det. Och de eleverna presenterar mer. Genom givetvis är det på motsatt bit också. Om en lärare inte gör det utan använder mer negationsmässiga bitar, så kommer inte göra det. Jag kan ju själv komma ihåg till exempel när man då skulle ställa sig i skolan och man skulle sjunga inför en musiklärare inför en klass. Och sen säger läraren innan man hunnit tagit tre toner: tack, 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 det är bra, du slipper musiklektionen. Och jag tror ju alltid att jag inte kan sjunga. Och det kanske ligger någonting i det, men min känsla är i alla fall att jag inte kan det. Som andra, Rosenthal-effekten bygger på att om en lärare, en arbetsledare eller någon annan tror dig om att kunna det här, så är det större chans om att du kommer att kunna det också. Den andra effekten, halo-effekten, den är som så att om man tillskriver till exempel till en person, om de är duktiga på fotboll, så tänker man också att de är duktiga på andra saker. Då kan den snickra, då kan den redogöra för astrofysik och så vidare. Man, bara för att man är bra på någonting, så är man även bra på andra delar. Givetvis handlar det också om att motsatt sätt effekt. Om man får reda på att en person är dålig på någonting, då tänker man att den är dålig på andra saker också. Man kan se det här på TV till exempel då, när olika personer intervjuas om någonting. Och då kan man se att personer med höga utbildningar inom ett område får uttala sig om någonting där inte deras höga utbildning är helt adekvat. Men man tror bara för att man till exempel är professor eller docent, så kan man mycket om allting. Inom psykologin pratar man också då om sociala karaktärer. Och en social karaktär, den är delvis då förknippad till det här med roll, med grupp och så vidare. Men det handlar också om min sociala bit. Och den är då ofta beroende utav ekonomin, givetvis. Beroende på hur mycket pengar jag har, så kan jag göra olika saker. Den handlar också om den tekniska utvecklingen i det samhället där jag bor. Alltså om jag bor i ett samhälle där det finns tillgång till mobiltelefoner, hög internetuppkoppling, så är det stor chans att jag använder det mer. Det kan vi ju se. Kina är det landet som har mest användare utav sociala medier. Men inte lika många så att säga sociala användare per invånarantal om man tittar så. Beroende på att det inte är helt uppbyggt ännu då. Det handlar givetvis också om den kulturella strukturen som ett samhälle har. Och beroende på hur det är då, så kan vi då se vilka olika typer av sociala karaktärer kan vi då tänka oss ha. Jag kan ha en inifrån styrd personlighet. Och ofta i den här biten så är man då den är oftast individorienterad. Med andra ord, individen betyder mer än vikten. Det här är väldigt, alltså det är en väldigt vanlig personlighet som vi har till exempel i Sverige. Sverige är ett av de mest individorienterade grupperna länder som finns. Den kan ju också vara traditionell personlighetsstyrd, vilket gör att här styr då familj och tradition väldigt viktig. Den ligger nästan delvis mot den här. För här är det ju då oftast det vi skulle också många gånger kunna kalla att där vi har då en skamkultur. Medan här har vi då skuldkultur. Nu kommer vi in på lite grann för utanför där. Det finns ju alltid något mer. Och det är där vi då kan titta på det här med gruppstyrda personligheter. Där man då givetvis traditioner och
Det vi har till exempel då, familjer är fortfarande viktiga. Men däremot är det som så att de är inte så viktiga som här, utan individen har betydligt större delar. Så att min sociala karaktär, beroende på vad det är, skulle du kunna använda de här tre begreppen för. Hur viktig är då gruppen för oss som människor? Hur mycket är vi beredda att backa bara för att vara medlem i en grupp? Salomon Ash gjorde ett experiment utifrån för att se hur benägna vi var att hålla med en annan grupp. Han satte upp 8 människor på en rad som då hade till uppgift att bedöma linjers längd. Och man skulle ange vilken som var längst. Och det kan man ju se, det är de mesta människorna klarar av att tala om att det är B i det här fallet. Problemet var bara att efter lite tag när man pratar så började de 7 första människorna i den här gruppen svara att det till exempel var A som var längst. Och när då en person sitter som är själva försökspersonen så hade han valet att tala om vad han tyckte. Eller mot bättre vetande, hålla med gruppen. Och det visar sig att 75% av de som deltog i det här experimentet var beredda att gå ifrån det de ansåg själva var rätt. Men bara för att hålla med och inte stöta sig med gruppen. Det visar då svårigheten att hävda vår egen mening när vi kommer in i en grupp. Och det här är lite viktigt om vi tänker på arbete. Vad ska hända om jag upplever ett missförhållande till exempel inom vården. Medan alla andra säger nej, så här har vi alltid jobbat. Och då blir det onekligen svårt. Milgram var en annan psykolog som gjorde ett berömt experiment. Han tittade på efter hur långt är vi beredda att lyda en auktoritet. Experimentet gick ut på att man hade ett rum. Rummet var tudelat. Här sitter en försöksledare. Här sitter en lärare. I andra rummet sitter en elev. Experimentet går ut på det sättet att det här är försökspersonen. Och han tror att även här inne sitter en annan försöksperson. Han ska man då lära individen här någonting. Vi kallar den här A, vi kallar den här B och vi kallar honom C. A ska lära B. En enkel sifferrad. Varje gång B svarar fel så ska han få en strömstöt. Och strömstöterna ökar och det är ungefär från 0 till 400 volt. Med andra ord, här uppe är det dödliga doser. Om nu eleven svarar fel så ska person A ge honom en strömstöt. Och det går ju bra i början. Eleven säger aj, aj. Men för varje fel han svarar så ökar det hela. Han börjar skrika, han börjar det. Och givetvis upplever A att det här är obehagligt. Och då frågar han då experimentledaren här, ska jag fortsätta? Jag säger experimentledaren, det här är vad du ska göra. Och till slut fortsätter de öka och ger strömstyrkor. Det visar sig att i princip alla lärare gav strömstöt upp till ungefär 300 volt. Direkt dödande strömstöt. Bara för att en auktoritet sitter där. Ja, då kan man fundera på hur många dog under det här då? Ingen. För det var faktiskt ingen individ som satt där inne. Det var bara en skådespelare som han såg på en lampa att nu var någonting kom. Och så skrek han bara. Till slut så låg han bara tyst. Men det visar vår benägenhet att bara vara en auktoritet som säger att vi ska göra det här. Så kommer vi att göra det. Nu kommer de flesta människor säga det gäller inte mig. Men utifrån Milgrens experiment som är upprepat flera gånger. Så stämmer det att upp till 80-90% utav oss människor kommer att lyda auktoriteten. Och då kommer vi in på det här med ledare. Den här auktoriteten är en ledare. Och då kan man ju fundera, vilka olika typer av ledare har vi? Vi har
enligt Levine-Kurt så har vi olika ledarmodeller. Vi har en låt-gå-ledare som oftast så att säga, inte tar, gör vad det är, utan han tar inte något större ansvar eller hon tar inte något större ansvar. Vilket gör oftast att man får en arbetsgrupp med anarki, de starka tar för sig och ofta ett sämre arbetsresultat. Ett auktoritärt ledarskap bestämmer i detalj vad gruppen ska göra. Den styr det, den har koll på allting, kollar upp allting. Vilket gör att gruppen oftast har ganska litet ansvar och gärna känner att man kan smita från arbetet om det så vill. Och man utser gärna syndabockar i sådana arbetsgrupper. Mm-mm. Finns det något bättre ledarskap då då? Och då brukar man påpeka om det demokratiska ledarskapet då, som tar in, lyssnar in arbetsgruppen, känner av vad den är, man beslutar tillsammans. Vilket gör att man får en arbetsgrupp som hjälper varandra, tar ansvar för varandra och oftast i den arbetsgruppen så känner man mer arbetsglädje och mer kreativitet. Allt enligt Kurt Levine. Men det kan ju faktiskt finnas andra ledarskap också. Vi har ju ett ledarskap som bygger på att ledaren har en karisma, en utstrålning som gör att man kan få folk att följa med honom. Vi har ju till exempel Mahatma Gandhi som vare sig då var låt gå auktoritär. Jag vet inte hur demokratisk han var, men hela hans utstrålning som ledare gjorde att han fick med sig Indiens befolkning i frihetskampen mot Storbritannien på 40-talet. Ett mer negativt exempel på en karismatisk ledare, det är ju faktiskt de fascistiska ledarna som fanns på 30-talet, Benito Mussolini och Adolf Hitler, som också var otroligt karismatiska personer och kunde fånga folkmassor till en katastrofal politik för Europa.